God kväll, bloggen. Ja, vad hade jag tänkt? Jo, jag drog iväg ett halv snabbt inlägg här under dagen när jag jobbade på en rast, naturligtvis, inte på arbetstid. Om att jag hade fått en liten ny favorit bland mina EDC-knivar. Och jag tänkte kort och gott visa ett par stycken som jag brukar varva med. Inte nödvändigtvis kanske en topp 5, men ändå 5 stycken mindre och väldigt, väldigt bra fällknivar. Tänkte vi kan börja härifrån. Och här har vi en Spyderco Tenacious. Lite av en legend i knivvärlden, kan man väl kanske kalla den. Jag tror till och med att det är den mest reviewade kniven på hela YouTube. Och en väldigt, väldigt omtyckt kniv. Ett 8CR13M och V-stål. Rakbladsvass ägg naturligtvis. Byggd som en tank. Verkligen. Hyfsat bred rygg. Den klarar att bryta med ordentligt. Självklart så är den skeletonized liners. Det vill säga att den är alltså urborrad på insidan i det här stålet som ni ser på varje sida. Helt enkelt för att få ner vikt. Och självklart är bältesklippet också flyttbart mellan alla 4 punkter på kniven. Riktigt trevlig fällkniv. Snabb, stabil. Ja, en kung helt enkelt. Nog tjatat om den. Här har vi då en gammal goding i mitt liv. Från Buck. Och det här är Nobleman. Tanken med den här kniven var väl en så kallad gentleman's folder. Och det hade den här lilla fina kolfiberimitationen i handtaget. Den är lite gummiaktig i greppyta så att säga. Lite sämre kvalitet dock. Jag tappar den i backen i tillfälle och så bonkar det lös en liten bit här, tyvärr. Men det här är en kniv som har varit med mig i många år. 440 stål eller 440 C-stål. Riktigt, riktigt bra härdat. Rakbladsvass naturligtvis. Superlätt att få upp äggen på den. Nu är den här ganska tuktad som ni säkert ser. Det har släppt coating och färg lite här och där. Men för en liten mera diskretare EDC-kniv så är det här en kanonkniv. Låser med ett framelock, stabilt som 17, med tanke på att när du greppar kniven så trycker du alltid på linen neråt så att säga när du greppar den, så att otroligt stadig. Samma sak, den här är också väldigt, väldigt snabb i deployment så att säga. Egentligen bara sätta tummen under den här lilla thumbstaden bara och sprätta upp tummen. Naturligtvis gick inte det så bra bara för att det är på filmen. Där har vi det. Så att ja, ytterligare en liten favoritkniv. Buck Nobleman var det där. Och bredvid den så har vi en kniv från Gerber. Det här har ni sett tidigare tror jag på bloggen, både på någon bild och kanske på film som hastas några sekunder. Det här är en assisterande kniv. Heter Fast Draw. Gerbers första assisterande kniv för övrigt. Och jag valde då att ta den här kombinationsäggen. Sågtandad och rakägg. Riktigt trevlig kniv. Handtag i Saitel eller någon egen form av det så att säga. Bra grepp, skönt handtag och lite skuret för händerna också, så att den sitter väldigt, väldigt bra i handen när du använder den. Lite jimping. Nej, skämt på sidan, det är naturligtvis ingen jimping, det är ett skämt, men det är en liten thumb ramp upp i alla fall, så att ja, tummen går ner i alla fall hyfsat bra. Så den är trevlig. Snabb som 17 i deployment som ni ser. Säkring. Bladet stannar kvar.
flugjävel. Och öppnar upp, kommer ut. Går också trycka på den här lilla ryggen här och få ut den också. Går ta lite långsammare i deployment, men det funkar. Det var Gerber Fastraw, ytterligare en god bit. Extra plus för bak för klippet också, det måste jag säga. Ett riktigt high roller klipp högt upp där. Så där. Kniven bredvid den är kanske inte en jättekänd aktör bland fällknivar. De är mest kända för deras fantastiskt fina multiverktyg. Men det här är då en kniv som heter C302 från Leatherman. Den här kniven är ju discontinued så att säga. Den är avslutad i sortimentet för ett par år sedan. Går ju inte att få tag på längre. Men jag tyckte just den här kniven de släppte var, den här var riktigt, riktigt fin. Det här var en gåva från min far. Så den här har jag inte köpt själv. Men en fantastiskt fin kniv från Leatherman. Den är, trots att den är helt i metall så att säga, aluminiumsidor, så är den väldigt lätt ändå. Mycket tack vare att det är utskuret i handtagen. Bältesklippet är naturligtvis inte vad jag föredrar. Det sitter ju relativt långt ner, vilket innebär att det är rätt mycket av kniven som sticker upp. Men i det här fallet så gör det inte mig någonting faktiskt. Det är en väldigt lätt kniv. Den är otroligt vass. I botten finns en liten karbinhake som du kan fälla upp, som också knäcker extra som kapsylöppnare. Leatherman skryter med den otroligt på deras hemsida att den är rent, vad ska vi säga, arkitekturmässigt helt fantastiskt när det gäller att öppna kapsyler. Helt enkelt, du sätter dem här på flaskan och smack. Laddad med en liten fjäder så du får trycka ner och fälla in den. Eller så funkar den naturligtvis som en riktig karbin. Du kan hänga den på din väst eller fiskeväskan eller liknande. Den här kniven har också en inbyggd blade launcher. Det är liksom Leathermans egna, jag ska säga, assistering. Nu är det ingen assistering egentligen, för det finns ingen fjäder överhuvudtaget i den här. Den funkar lite grann som en flipper. Sitter här på ryggen. Men otroligt, otroligt snabb. Och otroligt behaglig. Till skillnad från en del flipprar så ligger den här väldigt diskret efter kniven. Flipprar brukar normalt sticka ut en bit. Vi kan ta ett exempel här till exempel. Det här är CRKT M16 med Citelsider. Samma sak här. Har ni en flipper, men den är väldigt, väldigt hög. Så att den här, det ställer till lite grann i fickan naturligtvis. Men ändå en rolig kniv. Men det var inte den vi skulle prata om. Blade launchen är i alla fall otroligt rolig. Den är snabb. Riktigt, riktigt snabb för att deploya bladet. Och framförallt, till och med tumskruven som går väldigt högt. Och framförallt över knivsidan så räcker det med tummen bara. Ganska lätt sprätta upp den. Fantastisk fin kniv, Leatherman C302. Får ni tag i en sån här begagnad så slå till, det är en grym kniv faktiskt. Och sen den sista då naturligtvis, den kommer jag inte prata så mycket om. Den här känner ni igen och det är ju min nya goding som inte failade den här gången, som tur var. Det hade varit lite komiskt andra gången på filmen och den failar igen. Nej, det här var ju CKT Igniter som jag nyligen köpte då. Assisterande. Igniter Sport ska jag ju säga naturligtvis. Det finns en till också som heter Igniter T. Men för protokollet. Grym kniv. Det var vad jag hade på att bjuda på den här gången. Då tiden har varit knappt och man har haft mycket jobb denna vecka. Det här var i alla fall som vanligt en videofilm från knivbloggen Knife and Life. Som du når på knifeandlife.blogspot.com. Är du samlare, gillar knivar rent allmänt eller tycker det är skoj med pocket knives, så är ni jättevälkomna att kika in. Skrivs en hel del godis så att säga. Än en gång får jag tacka så mycket för att ni tittade och ha en fortsatt trevlig kväll. Halloj.